That's the bomb. Yeah. You like it? Yeah. Can I see? Wow. Vad ska du flyga? Vad ska du flyga? Okej, det är ganska bra. Får du vrida på ratten ordentligt? Let's go! Handsprit. Här bor Alfons Åberg. Jag tycker du ser ut som en katthavare. Number 7. Let's go. Jag vill upp och titta. Oj, jag ska bara... Åh, han måste vara liten, va? Nej. De är ute och leker. Är de ute och leker? Ja. Är de där? Ja. Oj. Åh, jag vill upp i hans koja där. Jag ser Alfon och hans pappa. Där. Ja. Oj. Vad kul. Kolla här. Åh, ett stall. Katten Jansson. Petsons verkstad. Ja. Mamma har inte kollat. Findus. Das. Va? Här kan du gå in och skita. Men Findus har ingen toalett. Mamma. Oj. Hoppsi daisy. Piratskatten. Åh, piratskatten. Har du hittat den? Ja. Är det guld? Jag fick ett ägg till. Ja, det har du till. Jag fick ägget, mamma. Tack. Sköre vad Tabbes farfar svar är min sanne sjösädeles kar. Kringarna har han så... Oj, vi ska simma. Vänta. Blups. Swim. Snyggt. Men du... Mamma, ska vi åka rullkana? This is fun. Okej, okay, bye! Vem har vi här då? Jag känner faktiskt inte till de här människorna. Oh, jag har hittat en rutschkana. Åh, oh, ska vi ha mysfika här då? Ja, vad vill du ha till mat? Jag vill ha spagetti med köpasås. Nej, det blir gräs. Vi har inte sådana där fina romar. Petson och Findus ut nu om ni skulle vilja träffa dem. Petson och Findus, nu går vi barnet. Oj. Jag har släppt ut sig.
här och klätt ut sig. Ja. Föreställning pågår. Man får nog inte gå in här. Kön börjar här. Kön. Det är prinsessan, eller drottningen. Du är lika stark som Pippi. Mm-hmm. Hur gör man då? Oj, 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 oj. Enzo. She's in love with Enzo. Yeah. Vad gör du, Katara? Vad är det, älskling? Vi är framme snart. Vem pussar du på? Mamma. Vi är framme snart, hör jag. Are you going to see your boyfriend? Yeah. Who is your boyfriend? Oh no, the boyfriend is coming. Boyfriend is coming. Oi, oi, oi. Where's your boyfriend? Yeah.